trolleriet fortsätter på spårvagnen. Den är fortfarande tom, påsen, tom, tom, tom. Helt tom. Ja. Den flyger av sig själv också. Make surprised faces. Fortfarande tom. Tom. Och vad händer nu? Hur många paket fanns i den tomma påsen? 3 stycken! Jag fattar inte på riktigt. Hon fattar inte på riktigt. Fattar du på riktigt? Det är skumt! Det är skumt. Vi kan alla erkänna att det är skumt. Selma, kan du hålla den där... Hur gör Selma det där? Hemligt. Vi får fråga Tobbe Trollkar, han vet. Han har sålt den. Det här är alltså insamling till Radiohjälpen, Världens barn. Om ni gillade trolleritricket så kan ni swisha er gåva till Radiohjälpen. Ange VB16 i meddelandefältet. Swish tar ingen avgift. Allt går till Världens barn. Tack och adjö.